Denna vecka säljer vi alla byxor till samma pris. Nu 299 kronor. Compaq är mer än en sponsorlogga på BMW Williams Formel 1-bilar. Genom Compaq ProLine-server med Intel Pentium 3 Xeon-processorer får stallets ingenjörer tillgång till alla race-data så att de kan följa bilarna, kurva för kurva, oavsett vad loppet körs. Och så att Frank Williams kan förverkliga drömmen att vinna Formel 1-titeln igen. Enterprise Solutions från Compaq. I tidernas morgon. Ingen vacker syn. Till och med de enklaste uppgifterna är för svåra för hans primitiva hjärna. Instinkten skickar honom på jakt efter mat. Framförallt mat som får honom att vakna upp. Otroligt! Från neandertalare till människa på samma tid det tar att äta en portion Kellogg's cornflakes. Kellogg's cornflakes. Så är du vaken. Sport edition. En specialutgåva av Saab 9-5. Extra utrustad för dig som vill ha en sportigare modell. Både exteriört och interiört. Läderklädsel, klimatanläggning och 17-tums sportfälgar ingår. Välkommen till din Saab-handlare. Nu är det extra hög vinst på Keno med ett nytt erbjudande varje dag. Jobbar du över eller? Tänk på att det skulle kunna passa som lapplisa. Nej. Sitt stilla. Hitta ett nytt jobb på manpower.se. Just nu behövs du som är byggarbetsledare, truckförare, sjuksköterska eller något inom kundtjänst. Ditt miniburg innehåller a lot of proteins, vitamins, järn, iron. But don't tell the children about that because then they want the dill chips istället. Barnens kök består av mini-burgers, mini-meatballs och mini-pytt. Sport Edition. En specialutgåva av Saab 9-5. Extra utrustad för dig som vill ha en sportigare modell. Både exteriört och interiört. Läderklädsel, klimatanläggning och 17-tums sportfälgar ingår. Välkommen till din Saab-handlare. Elefanten hittar asken från traktens mejeri och han äter upp den
De märker ingenting. Nej, men nu går elefanten. Vart går han? Går han till bilen? Han sätter sig i bilen. Hur får han plats där? Har han blivit smal? De tittar dem. Och där åker han mot solnedgången. Tycker jag ser tjock ut i den här? Jag vill ha glass. Pappa, jag tror jag är gay. Kurt, kom och titta! Du respekterar mig inte. Slut på test 14B. Smasken! Itmon Television presenterar The Talk Show. CD-romspelet där du är programledare. Gästerna är helt normala människor. I The Talk Show får de tala ut. Visa upp sin personlighet. Och dela med sig av sina intressen. Skickliga medarbetare och avancerad teknologi hjälper dig att skapa högklassig live-underhållning. The Talk Show präglas av ömsesidig respekt. I ett program där yttrandefriheten är helig. Här hör du de senaste hitsen med de hetaste artisterna. I The Talk Show får du chansen att skapa gammal hederlig tv-underhållning. CD-romspelet The Talk Show finns ute nu. Ja, jag har skrivit talet. Ja, men jag har skrivit talet. Men nu, vi ses där då. Ja, hejdå.